Det var väldigt bra. I stort sett alla spelare friska. Kjellvik har fortfarande lite känning i sitt lår, men det blir bättre och bättre. Vi har haft sol alla dagar. Det här första dagen där vi inte har sol. Det är lite regn akkurat nu, men det går bra. Lite grann, men det är helt okej. Du har någon spelare på prövespel. Hur har det gått? Ja, det har gått bra. Vi har Ole Ole som ju var med även mot godset här innan vi åkte. Och han jobbar vidare bra. Spännande vänsterkantspelare. God både offensiv och defensiv. Och sen har vi Leste Peltier från Trinidad Tobago som har varit här lite i mindre tid. Och där får vi tänka på att han har jetlag 8 timmar som han ska ta igen för en flygresan. Så han är fortfarande lite sliten efter den men har gjort goda träningar också. Det er jo kamp i morgen på fredag. Er det sjans for å se noen av de? Det er definitivt sjans å se både to av dem. Og vi skal prøve å sende litt høydepunkter fra kampen selvfølgelig. Den går dessverre ikke på TV2. Enda mer gledelig kanskje er det jo, vi har jo unge folk som kommer fra egen junioravdeling med oss. Hvem er det som er med? Ja, vi har veldig mange junior med oss. Chires Sukasuka har jo trenet med oss hele våren her. För det är väl vår nu. Ja, i vart fall här. I vart fall här. Han har tränat med oss sen vi började 3 januari. Man glömmer nästan bort att han fortfarande är junior, men han kämpar på bra. Luke har varit väldigt god här nere på träningen. Vi har Tor Lange, vänsterbacken, som också är med här och gjort bra ifrån sig. Vi har Herman Stengel, som gjorde väldigt god träning igår och är ju väldigt ung spelare. Väldigt lovande. Och sen har vi också våran keeper Simen som är med och kämpar och fightas med Jan Kjell och Jon på träningarna och gör det bra. Så att det är många unga spelare som sköt sig bra. Härligt, då gläder vi oss till kamp i morgon och inte minst mot Real Murcia alltså på tisdagen. Så lycka till vidare med uppehåll här. Tack så mycket.